Kjell blev pappa för första gången 1974 då han fick en dotter. Senare fick han två döttrar med Miss Universum-vinnaren Yvonne Ryding, som han tidigare var gift med. År 2000 skilde han och Yvonne sig och fyra år senare gifte han sig med en nuvarande hustrun Karin, som är född 1971. Tillsammans med henne fick han sonen Leo, som idag är 16 år gammal. Kjell Bergqvist var 54 år när han blev far till Leo. I en intervju med Allas berättar han om hur det var. På vissa sätt var det jobbigare att få barn igen då jag var lite äldre och kanske inte hade samma fysiska ork. Samtidigt hade jag mycket mer erfarenhet och visste vad det handlade om. En stor fördel är att Leo håller mig yngre och det är en härlig och driftig kille, säger Kjell Bergqvist till Allas. Tillsammans med Karin och Leo har Kjell Bergqvist levt både i Thailand och Sverige. I Thailand är familjen mycket engagerad i välgörenhet och har bland annat startat flera simskolor. Jag hatar att frysa, brukar säga att jag har frusit klart, haha, och det har säkerligen smittat av sig på de övriga i familjen också. Leo har gått i en svensk skola i Thailand genom alla år och det har fungerat hur bra som helst. Eftersom de bara varit sju, åtta elever i klassen har läraren haft mycket tid att hjälpa dem. Något som bidragit till att de bara behövt gå till tvåtiden om dagarna och sluppit läxor. Leo har ändå visat sig ligga före de andra i sin klass hemma i Sverige. Får se hur det blir med allt nu när han gått ut nian och ska plugga på gymnasiet.